Bromma flygplats var den första i Europa som planerades med ett fullt utbyggt permanentat bansystem. Efter ett par års arbete läggs här den sista betongen på plattan framför stationsbyggnaden inför den storståtliga invigningen den 23 maj 1936. SF-journalen var förstås på plats. Kanske är det glädjetårar som Stockholmshimlen gjuter på Brommafältets invigningsdag. Gement blöta är de i varje fall, tycker både hedersgäster och vanligt folk. Så kommer kungen med sitt allra bästa invigningshumör som varken regn eller kyla tycks kunna bita på. Majestät, eders kungliga högheter, herrar statsråd, mina damer och herrar. Då vi nu går att inviga Stockholms stads nya luftcentralstation vill jag å Stockholms stads vägnar först tacka ers majestät för välvilligt deltagande i denna vår invigningshögtidlighet. Vi sätter stort värde på ers majestäts medverkan i detta fall. Det är enligt gammal sed detsamma som att sätta kronan på verket. Med glädje efterkommer jag era vänliga uppmaning att inviga Stockholms stads nya landflygplats och flygleden mellan Stockholm och Malmö. Genom denna flygplats och den av staten ordnade flygleden har huvudstaden nu fått förbindelse med det övriga Europas lufttrafiknät. Efter regn kommer solsken och dagen efter invigningen låg Brommafältet i en sol som kom det att verka som hittat för de 5,5 miljoner kronor det kostat. Under gårdagens regnväder var man annars böjd att bryta en eller annan miljon. 5,5 miljoner kronor hade alltså hela flygplatsen kostat och för det hade man bland annat fått två betongbanor, den längsta på hela 900 meter. Till invigningen hade det samlats en provkarta på dåtidens mest moderna trafikflygplan. ABAs stolthet Lappland, en fyrmotorig Fokker med plats för ett 20-tal passagerare. Och Värmland, en tremotorig Fokker som kom att bli en verklig trotjänare i många år. Dåtidens största landflygplan, Junkers G38, hedrade också invigningen med sin närvaro. Den internationella trafiken startade den 1 juli samma år. DDL, det danske luftfartssällskap som idag är en del av SAS, började flyga dagliga turer till Köpenhamn. En resa som på den tiden tog ungefär 3 timmar. ABBA hade dagliga turer till Helsingfors och ett par gånger i veckan kom det här fyrmotoriga engelska The Havilland Dragon-planet till Stockholm. Efter en snabb omlastning av passagerare och post återvände det till London dit resan tog ungefär 9 timmar. Även Berlin öppnades som en destination för flygresenärerna från Stockholm. Med den legendariska Junkers JU-52 flögs det dagligen till den tyska huvudstaden. Under de sista 6 månaderna, öppningsåret 1936, kunde Bromma räkna in 5 500 passagerare. En siffra som inte låter alltför imponerande idag. Annorlunda här på Bromma nu för tiden. Det kan man lugnt säga. Namnet Florman, det är intimt förknippat med svensk trafikflyg och svensk trafikflygs utveckling. Och här på Bromma så huserade du, Bertil Florman, kusin till Carl och Adrian som grundade ABBA. Hur länge var du här ute? Jag blev chef här den 1 februari 1936. Men den invigdes ju flygplatsen inte förrän den 23 maj 1936. Och sen satt jag kvar här till 58 då jag var lycklig nog att få ta över Arlanda och bygga upp den också. Vilket jag tyckte var en väldigt tjusig utmaning. 1936 så flög härifrån ungefär 6 000 passagerare. Det låter inte mycket. Var folk flygmindigt på den tiden? Du frågar om folk var, är mindigt. Vi ska komma ihåg
att man hade ju inte tidigare kunnat flyga på det sätt som man gör idag, året runt. Därför att man hade inte den instrumentering och den markorganisation som behövs för denna året runt trafik i praktiskt taget vilket väder som helst. Men jag vill säga att affärs- och industrimän, de förstod ju givetvis fördelen och nödvändigheten av att ha goda och snabba kommunikationer. Så de flög. Men deras biljetter betalades ju av firmorna. Så att gemene man som skulle betala ur egen ficka fick naturligtvis vara relativt förmögen för att kunna använda flyget som transportmedel. Resten av 30-talet, hur såg utvecklingen på passagerarantalet ut då? Ja, nu kommer jag inte ihåg exakta siffror och jag ska inte dra några siffror heller. Men självfallet så blev det ju en successiv ökning och en ganska god sådan. Men sen kom ju kriget och slet av alltihopa. Men vi hade ju förmånen av att ha ett flertal utländska flygbolag som trafikerade Bromma. Det var inte bara ABA, vi hade det finska flygbolaget som då kallades för ROI. Vi hade Lufthansa, vi hade Air France, vi hade KLM och vi hade engelska flygbolag och vi hade Sabena, för att nämna dem. Men i och med att kriget bröt ut så då lades det lock på allt. Internationell flygning här ute. Ja, jag får lov att säga att nu blev det en fruktansvärd förändring, den saken är klar. Men märkligt nog så var i alla fall en hel del flygtrafik igång. Och vi hade ju och var väldigt angelägna om att upprätthålla förbindelserna med Finland. Självfallet också under vinterkriget, vilket var otroligt viktigt för dem. Och ävenledes gick linjen till Berlin. Och jag vill gärna säga att märkligt nog så gick flyglinjen till Berlin till näst sista dagen innan sammanbrottet i Berlin, och det tycker jag är ganska remarkabelt. Det var ju inte bara så att säga den civila passagerartrafiken som opererade här från Bromma under kriget, utan ni hade ju även den så kallade kurirtrafiken att ta hand om. Ja, och den kurirtrafiken som var, den var ju, kan man säga, från svensk sida var den ju civil. Därför att nu kanske man ska hålla tyst ett tag. Från svensk sida så flög man ju med DC-3er och där blev ju tyvärr två stycken DC-3er nedskjutna under kriget. Där bland annat vår väldigt kände ABAs chefspilot KG Linne blev nedskjuten. Men sen kom ju också även engelsmännen och amerikanerna och gjorde kurirtrafik här. Och jag vill säga att den långa banan som nu är ryggraden i trafiken på Bromma flygplats, den kom till tack vare kurirtrafiken. Därför att amerikanerna var ytterligt angelägna om att starta flygtrafik. Och de flygplanen som de använde, nämligen flygande fästningar, B-17 och dessutom Liberator, hade stora krav på banlängder. Så att den långa banan som är ungefär 2000 meter, den snabbbyggdes under kriget. Men kunde det inte bli rätt delikata situationer här när de stridande parterna möttes på Bromma flygfält? Ja, det trodde man ju, men det var ju inte stridsflygare som opererade här på Bromma med sina stridsflygplan, utan det var ju alltså gamla trafikflygare som i stor utsträckning flög dessa flygplan. Och jag vet exempelvis att vi hade uppe i restaurangen satt besättningen på ett tyskt flygplan, ett Lufthansa flygplan här, och vid bordet intill så satt besättningen på ett engelskt kurirplan, och det var gamla kompisar från förkrigstiden och de morsade på varandra. Så det var inte några slagsmål eller några incidenter i den sammanhanget. Det måste ju ha inträffat en hel del episoder, minnesvärda episoder under den perioden. Skulle du vilja berätta någon? Ja, många kanske har hört talas om ett engelskt flygplan som heter Mosquito. Det är alltså ett tvåmotorigt propellerflygplan som då det kom fram var det snabbaste flygplanet som fanns då. Och första gången som det skulle komma hit på en kurirflygning, för det användes som kurirflygplan, så var självfallet den engelska flygattachén, Group Captain Maycock, här ute för att ta emot. Och han var naturligtvis liksom jag nyfiken på att se den där Mosquiton. Men av en händelse eller planerat, stryk det som inte önskas, så kom samtidigt en Heinkel 111 ifrån Norge och mellanlandade här för att sen få flyga vidare till Finland. Ett tyskt bombplan. Ett tyskt bombplan, ja, men som användes som transportflygplan.
Och då var alltså den tyska ministern här ute och en del andra från legationen. De hade ju tillstånd att komma in i samband med såna här flygningar därför att flygplatsen var ju avspärrad. Och då var jag tvungen att säga till Maycock för att jag hindrade dem att komma ut, för de var ju nyfikna kolossalt på moskiten, att nu får du lugna dig till tyskarna har klarat ut sitt och gett sig iväg. Och då först fick han komma ut till moskiten och även jag. Men sen blev det då fred 1945 och härifrån kom trafiken ganska snabbt igång. Och svenskarna var ju faktiskt pionjärer på atlantflygning. Den första civila flygmaskinen över Atlanten var ju faktiskt svensk. Och det var paradoxalt nog ett ombyggt gammalt bombplan som gick härifrån Bromma. Ja, det stämmer det. Och det var alltså en flygande fästning som hade blivit ombyggd av Saab nere i Linköping. För det landade ju, nödlandade ju en hel del under kriget. Och där kunde alltså svenskarna för en blygsam och en symbolisk penning få överta några sådana flygplan. Och de byggdes om till trafikflygplan och kunde ta, om jag inte minns fel, 14 passagerare. Och den första gick härifrån med Silas prominenta gubbar över till Amerika. Med Pelle Norlin som då var med i Sila. Per Kampmann från Danmark bland annat, prins Axel och så vidare. Så det var en fullsatt kärra som gick över till Amerika. Idag tar det 8 timmar mellan Skandinavien och New York. Har du något begrepp om hur lång tid det tog på den tiden? Nej, det kommer jag inte exakt ihåg. Men jag vet att första gången jag själv åkte över till Amerika 1948, det var en Douglas DC-4. Då tog det 28 timmar från Stockholm till New York. Så det är ju lite skillnad. Om man tittar på de här gamla bilderna och alla dessa passagerare som passerade genom den här trånga hallen. Hur upplevde de det? Ja, man ska ju komma ihåg att Bromma var ju inte den enda flygplats som kan hända hade det lite trångt. Det har ju visat sig på massor av flygplatser som jag har besökt att man i det sammanhanget har arbetat under mycket besvärliga förhållanden. Därför att utvecklingen ofta har gått snabbare än vad man har kunnat följa med beträffande de anordningar som flygtrafiken behöver. Det har skett på London Airport, det har varit i New York och det har varit på de flesta flygplatser. Så att trängsel, det är flygplatspassagerare vana vid att det är. Det är någonting som hör till. Ja, jag tycker att det är en viss tjusning med detta att man ser att folk rör sig och så vidare så att det inte verkar som en öken när man kommer ut till en flygplats. Det får det inte vara. Det ska vara liv och rörelse och mycket folk som rör sig. Det är den riktiga atmosfären. Ja, det här är hallen där alla passagerare, både avgående och ankommande, passerade igenom under en lång tid av Brommas historia. Ja, det stämmer. Det var ju det som vi startade med 1936. Men sen då 1952, då invigde vi en stor del, mer än 50% av den ursprungliga flygplanhangaren till stationsbyggnad. Och det är den som idag är alltså den avdelning där Linjeflyg har hela sin trafik ankommande och avgående. Och det var ju en väldig utvidgning. Och vi gjorde detta med en viss pompa, dåvarande kommunikationsministern Sven Andersson var med och vi hade en tillställning här på kvällen. Och den kom ju att bli färdig precis i samma veva som alltså den olympiaden skedde i Helsingfors. Och då var det en ganska stor belastning på flygplatsen här. För det är klart att olympiaden drog ju till sig en massa trafik. Men redan alldeles i början på 50-talet så började man prata om en andra flygplats här i Stockholmsregionen. Stämmer. Därför att man har ju förstått, och det är ju fortfarande samma uppfattning, Stockholm kan inte klara sig med en trafikflygplats. Stockholmsregionen måste ha två trafikflygplatser. Och det tillsattes en utredning. Vi tog häromdagen kameran ombord på tremotoriga Värmland för att se på den planerade storflygplatsen vid Halmsjön, cirka 4 mil norr om Stockholm. Lufttrafikens utveckling går med svindlande hastighet och Bromma flygplats är i urvuxnaste laget för länge sedan. Fabrikskorstenar och radiomaster gör inflygningen allt annat än behaglig och de utländska piloterna grymtar högljutt.
Här är Halmsjön med omgivning som expertisen anser väl lämpad för ett flygfält av tillfredsställande dimensioner. Grunden är den bästa tänkbara och kommer efter förstärkningsarbeten att tillåta landning av flygplan på över 90 ton. Halmsjön ligger på Brunkebergsåsen, vilket gör platsen lämplig ur inflygningssynpunkt. 4,5 miljoner kubikmeter grus måste man emellertid schakta bort, men det blir billigare än bergsprängning. Ja, det var ett av förslagen till förbättrade flygplatsförhållanden. Nu får vi se hur det blir. Och i och med att man började prata om Arlanda eller dåvarande Halmsjön som en andra flygplats, då kom det såna här förslag om hur Bromma skulle se ut i framtiden. Hur vill du kommentera det? Ja, jag kan ju förstå de som inte begriper hur viktigt det är för en huvudstad som Stockholm att ha ordentliga trafikflygplatser. Att man kan tycka sig att man kan utnyttja detta markområde för bebyggelse. Och då gjorde man den långa banan till en paradgata. Men jag får ju uttrycka den förhoppningen att, som jag sagt tidigare här, att man inte är så dum som man tar och lägger ner Bromma, för då gör man ett kapitalt misstag som man kommer att ångra bittert. Under hela sin tillvaro har Bromma successivt byggts ut för att klara den ökande trafiken. Till flygplatsens 20-årsjubileum 1956, då passagerarantalet var nära 500 000, hade nya tekniska hjälpmedel som radar och automatisk radiopejl tagits i bruk. Trafikledartornet var också nybyggt och härifrån gavs det bland annat starttillstånd för dåtidens atlantkrossande jumbojättar DC-6 och Lockheed Constellation. Ett 80-tal passagerare tog de fyrmotoriga propellerplanen som samsades med hela den andra flygtrafiken på Bromma. I det här inslaget från SF-journalen låter sig reporten fascineras och imponeras av den atmosfär som alltid finns på en trafikflygplats. Det är en stor organisation att hålla en sån här flygplats igång. En blomma till flygplatschefen, ingenjör Bertil Florman. Ja, där fick du en blomma utav SF-journalen när Bromma fyllde 20 år 1956. Och just den perioden efter kriget, den knappa 10-årsperioden, det innebar väl den största och mest dramatiska utvecklingen här ute. Ja, det får man väl lov att säga, därför att då lossnade ju allting och flygbolagen blev ju utomordentligt intresserade att flyga på Sverige. Vi hade ju väsentligt många fler flygbolag som trafikerade Bromma, alltså Stockholm, än vad vi hade före världskriget. Så att det är klart att det blev en väldigt stor utveckling. Och chartern hade väl börjat komma igång då också? Chartern började på 50-talet, ja. Men självfallet inte i den omfattning som det är idag. Tidningsflyget från Stockholm ut i landet innebar också början till ett inrikesflyg vid sidan om ABAs gamla så kallade stamlinjenät på bland annat Malmö, Göteborg, Luleå och Visby som SAS tagit över och driver fortfarande. De olika bolagen som flög tidningar i bland annat DC-3 började ta med passagerare och 1956 slogs ett par ihop till Linjeflyg. Ganska snart hade det nya bolaget vävt ett finmaskigt nät av inrikeslinjer med täta turer som passade passagerarna bättre än de tidigare tidningsflygningarna. 1958 kom så jetflyget till Bromma. Karavellen sågs till en början som ett linjeskönt tekniskt underverk, bland annat av TV-Aktuellts reporter. Jag har varit ute och rest med karavellen. Vad underbart, alldeles ljudlöst. Man åker ju från motorbullret med 800 km i timmen. Det är inte dåligt. Men på marken lät det desto mera. Och det här kan man väl tänka sig startade den jättedebatt som vi idag ser resultatet av. Och du som flygplatschef här ute på den tiden, hur skulle du vilja kommentera att karavellen började operera här ute? Ja, jag är inte särskilt lycklig över det. Därför att utan tvekan så gav ju karavellen ett väldigt kraftigt buller ifrån sig. Och jag förstår att människorna var störda utav det bullret. Och sen har man ju i stor utsträckning gjort på det viset att man säger att alla jetkärror måste bullra ungefär lika mycket som karavellen. Och det är ju faktiskt fullständigt fel. Dessutom skulle jag dock vilja lägga till att om man kontrollerar hur omgivningarna på Bromma var
då Bromma byggdes och hur ser det ut idag, så har man ju utan tanke på att det kan bli buller från en flygplats gjort bebyggelse praktiskt taget in på bara knutarna på Bromma flygplats. Och där tycker jag att politikerna har gjort fel. Karavellens tid på Bromma blev kort. Redan 1959 flyttades jetplanen ut till ett provisoriskt Arlanda. Hela utrikestrafiken följde efter den 1 april 1962. Idag har sista internationella planen gått från Bromma. Imorgon invigs Arlanda. Vid en kort ceremoni idag så halade de 12 utländska flygbolag som har landat här under årens lopp sina flaggor. Men detta är inte avsett att bli en runa över flygplatsen som var en gång. Så här lugnt blir det inte i framtiden. En ny inrikeslinje öppnas idag till Rommehed. I framtiden står Växjö, Uddevalla, Trollhättan, Vänersborg, Borås, Gällivare med flera i tur. Och man räknar med att 1965 ska inrikesflyget ha växt så att det passerar lika många resenärer då som det har gjort hittills. Vilket betyder 1,2 miljoner personer om året på Bromma. Bromma blir inrikesflygets centralpunkt. Ett inrikesflyg som går allt bättre och mera framåt med vind i seglen, om de nu hade några segel. Nu har de kolvmotorer och till framtidsdrömmarna hör turboproppmotorer, om det går bra vill säga. Några jetplan får vi dock inte se. Nej, det blev det inte, under de närmaste åren i alla fall. Men 1968 ville SAS sätta in en speciell version av jetplanet DC-9 i sin inrikestrafik från Bromma. Planet bullertestades noggrant, men resultatet blev ett definitivt njet till jet. Hela den trafiken flyttades då ut till Arlanda och inrikesflyget splittrades på så sätt mellan de båda flygplatserna. Men utvecklingen gjorde att Linjeflyg så småningom ansåg sig tvingat att övergå till jetplan och 1972 fick bolaget tillstånd att bedriva trafik med 3 Fokker F28 under en provperiod på 2,5 år. Provmätningar gjordes under den tiden och de visade att planet klarade de uppsatta maximala bullervärdena. Tillståndet förlängdes och Linjeflyg gick helt över till jetplanet Fokker F28. Under senare delen av 70-talet lyckades bolaget totalt förändra ansikte från det exklusiva affärsflyget till ett hela folkets flygbolag. Lågprissatsningar drog nya resenärer som tidigare aldrig utnyttjat flyget. Planen fylldes, men opinionen mot jetflyget och bullret växte i lika snabb takt. Till slut i mars 1978 bestämdes det att Linjeflygs Fokkertrafik skulle flyttas ut till Arlanda 1980. Linjeflygs direktör Janne Karlsson var bekymrad. Skulle det folkflyg som han skapat på Bromma kunna överleva en flyttning till Arlanda? Det är naturligtvis väldigt svårt att bedöma. Vi vet idag att det går att skapa från Bromma. Vi tror att det blir svårare att skapa från Arlanda, men vi tänker inte ge oss. Hamnar vi på Arlanda ska vi försöka göra det därifrån också. Men den dåvarande regeringen upphävde flyttningsbeslutet och ärendet började återigen bollas mellan alla berörda instanser. Linjeflyg, Stockholms kommun, Hälsovårdsnämnden, Koncessionsnämnden för miljöskydd och Luftfartsverket argumenterade alla för sina ståndpunkter över huvudet på en organiserad opinion av främst ett antal villaägare runt flygfältet. Olika utredningar kastades in i debatten och massmedia rapporterade om Brommabornas lidande. Fler och fler klagar nu över luftföroreningarna. Det luktar fotogen, det droppar fotogen, det kommer ut koloxid, svaveldioxid, kväveoxider som angriper luftvägarna, aldehyder som är allergiframkallande. Men det kanske allra allvarligaste, avgaserna innehåller också benspyren som är cancerframkallande. En rysk undersökning visar att man får höga halter av benspyren i vegetationen under start- och inflygningsbanorna på flygplatser som trafikeras med jetplan. Sommaren 1979 beslöt Koncessionsnämnden för miljöskydd att dra in Linjeflygs tillstånd för fortsatt jettrafik på Bromma och gav bolaget och Luftfartsverket 2 år på sig att flytta över trafiken till Arlanda. Trafikpolitik ställdes mot miljöpolitik. Flyttningen till Arlanda skulle bli en kostsam historia och tiden ansågs allt för knapp för att kunna bygga upp en anläggning för den samlade inrikestrafiken på Arlanda. Står sig det här beslutet så innebär det att Linjeflyg kommer att driva sin verksamhet ifrån Arlanda senast från och med juni 1981. Ja.
Men regeringen rev återigen upp beslutet och hänsköt frågan till riksdagen. Men de flesta inblandade parter trodde väl inte att Fokkertrafiken skulle bli kvar på Bromma så värst länge till. Den står för drygt hälften av de 125 000 så kallade flygplansrörelser som sker per år. Resten består av privat och affärsflyg och reguljär korthållstrafik med mindre flygplan. Utan den inkomst som flygplatsen får av linjeflygstrafiken var många oroliga att den så småningom helt skulle läggas ner, trots att flera utredningar talar för att Brommafältet ska bli kvar. Det väntade riksdagsbeslutet om stopp för jetflyget på Bromma kom så med knappast möjliga majoritet den 17 december 1980. Olof Palme och Bertil Zachrisson, båda Brommabor, uttryckte sin tillfredsställelse. Och på kultursidan i Expressen skrev poeten Gunnar Harding, infödd Brommabo, dagen därpå. Jag ser inte flygfältet som ett hot mot miljön i Bromma. Det är en del av vår miljö. Det fanns här långt innan Olof Palme och Bertil Zachrisson. Vad jag kan se har dessa herrar inte löst några miljöproblem, trots att de i detta fall är tekniskt möjliga att lösa. De har förflyttat dem. Bromma är ett av Stockholms mest välplanerade bostadsområden. Det utgör en väl avvägd blandning av villabebyggelse, hyreshus, industri och rekreationsområden. Och en flygplats som ingår i denna helhet. Bromma byggdes inte av hembygdsromantiker. Det byggdes av människor med en vision av ett liv i den moderna tiden, nära den stora staden och med kommunikationer över hela världen, samt tillgång på luft och ljus. I det här inlägget som du skrev dagen efter riksdagen tog sitt beslut i december 1980 så fortsätter du med att Bromma, det är en del av det moderna samhällets kulturliv och även har varit en inspirationskälla för dig i ditt kulturella arbete som poet. Ja, ända sedan i historiens gryning har människor drömt, och inte minst poeter har drömt om att kunna flyga. Och genom hela litteraturhistorien och 1800-talet finns det ju mängder med dikter som börjar med meningar som "Ack om mig vingar bure" och liknande. Och nu när vingarna faktiskt bär och vi har lyckats uppfylla årtusendernas dröm att stiga över jorden, att kommunicera med alla länder över hela jordklotet med flyg, då plötsligt så ska vi stirra sig alla blinda i någon slags självförakt enbart på de negativa sidorna utav denna fantastiska utveckling. De som lyfter upp de här flygplanen i luften och är oerhört stimulerande för mig som poet att sitta och betrakta. För när jag ser de här gigantiska maskinerna som de tar upp på en otrolig höjd, en otrolig hastighet, så tänker jag att då ska väl jag kunna få en och annan versrad att lyfta från pappret, jag också. Men den här flyttningen, den har ju sin orsak i de miljöproblem som flygplatsen ändå skapar. Tycker du att man ska acceptera dem för att behålla det levande Bromma-samhälle som du beskriver och vill ha? Nej, jag är inte alls någon anhängare utav varken avgaser eller allt för starka buller. Men om man nu kan bygga sådana här maskiner som de här är, så skulle man väl också kunna klara av att rena motorerna något bättre och dämpa ljudet något, och det tror jag skulle varit en mycket enklare sak att genomföra än att ta och flytta ut hela trafiken till Arlanda. Ett år efter riksdagsbeslutet gästades Bromma av det här flygplanet på en demonstrationstur jorden runt. Om Caravelle representerar första generationens jetplan, Fokker F28 andra, så kan det här, Boeing 757, sägas representera den tredje. Det är tyst och bränslesnålt och landningen på Bromma var som en viskning jämfört med Fokken.
I en utredning som landshövding Ingmar Gullnäs utförde för 5 år sedan rekommenderade han att trafiken på Bromma skulle få bli kvar och flygplatsen rustas upp. I bakhuvudet hade han säkert tankar och kännedom om att den tekniska utvecklingen skulle lösa de miljöproblem som fanns kring flygplatsen. Men hans utredning blev inaktuell i och med riksdagsbeslutet. Och kanske med tanke på just den tekniska utvecklingen var inte det en smula förhastat. Nu valde man inte det konceptet utan la pengarna på Arlanda. Och jag vill inte diskutera det beslutet, men som det nu ser ut så kan utvecklingen på Bromma koncentreras på de flygplantyper som kommer i framtiden och som är tysta och uppfyller miljökraven. Och det kan innebära att även de stora flygplanen kanske i framtiden kommer tillbaka hit ut? Större än idag, ja. Luftfartsverket har själva utrett framtiden på Bromma utan linjeflyg. Den utredningen talar entydigt för att flygplatsen ska behållas. Den kommer att få stor betydelse för ett utvecklat reguljärflyg med mindre flygplan på korta distanser. Och dessutom behövs en flygplats i Stockholm vid sidan av Arlanda för privat, taxi och allmänflyget. Turbopropflygplan av den här storleksklassen och upp till 35 passagerare skulle kunna bli stommen i ett nytt linjenät av korthållsflyg från Bromma. Linjeflyg trafikerar idag vissa korta sträckor som till exempel Stockholm-Karlstad med Fokker F28. Det finns farhågor för att många passagerare kanske överger inrikesflyget på de kortare distanserna till Stockholm och Linjeflyg räknar med ett visst passagerarbortfall under de första åren på Arlanda. God middag, gott folk. Välkomna ombord på denna Linjeflygsfokker som går till Stockholm och Bromma flygplats. Flygtiden är beräknad till cirka 35 minuter. Reser ni ofta med inrikesflyget? Ja, vanligen mellan Malmö och Stockholm. Det är det. Kommer flyttningen till Arlanda att innebära någon försämring för er? Nej, en förbättring. Det betyder att anslutning i Stockholm till övriga delar av landet är mycket enklare. Alldeles ensamma? Ja. Och det är inte läskigt? Nej. Ni vet att snart kan ni inte flyga från Bromma längre? Ja. Kommer ni att använda era flyget för att komma till Karlstad ändå? Ja. Vi bor Upplands Väsby. Vi får det betydligt närmare nu. Så för er är det bättre? Ja. Ja, jag bor i Bromma. Det kommer att medföra förbättringar för oss eftersom vi bor i Luleå och vi slipper då marktransporten mellan Arlanda och Bromma. Det är klart att vad gäller kortare sträckor som den här linjen då Stockholm-Karlstad och fram och tillbaka, det är ju tidsvinsten betydligt mindre om man åker med flyget. Jag brukar göra så här då att jag hyr en bil då i Karlstad som flyger däremellan. Klart alternativet är då att istället ta bilen hela vägen. Ja, jag kommer antagligen åka oftare både med bil och med tåg. Det verkar alltså inte vara på det viset att alla Stockholmspassagerare upplever flyttningen från Bromma som en nackdel. Närheten till Stockholms city har både varit orsaken till att trafiken nu flyttas och att den kunnat växa så enormt under de senaste åren. Marktransporterna till Arlanda, som ligger cirka 4 mil från centrum, är det stora problemet. Flygbussarna passerar en av Stockholms värre trafikknutar vid Norrtull, där det kan vara minst sagt körigt vid rusningstid. Enligt tidtabellen ska det ta 45 minuter från Stockholms central ut till Arlanda. Med nya bussar och speciellt reglerade trafikljus kommer den sträckan i framtiden att kortas ner till 40 minuter.
Allt kommer att göras för att ta igen den tidsförlust som den längre resvägen för med sig. Och i högtrafik kommer bussarna att gå var femte minut. Flyttningen av den reguljära inrikestrafiken till Arlanda är helt och hållet betingat av ett miljöpolitiskt beslut. De trafikpolitiska konsekvenserna kommer att visa sig i framtiden. Men redan nu har det rent praktiskt inneburit en investering på i runt tal 300 miljoner kronor för den nya anläggningen på Arlanda. Och 2000 personer kommer att få sin nya arbetsplats här ute. Arlanda inrikes med sin vita futuristiska terminalbyggnad kommer att bli porten till Stockholm för de allra flesta inrikes flygpassagerare i framtiden. Hit ut tar man sig med de speciella flygbussarna från centralen. Det utlovas att det bara ska ta 10 minuter längre än till Bromma från stan. Pris 25 kronor. Den nya inrikesterminalen är ljus och luftig invändigt. Här sker den så kallade passagerarhanteringen i två våningar. I bottenplanet gäller det bagaget. Senast 10 minuter före avgång. God middag. Ska du till Umeå? Ja, om jag får besvär om biljetten då, tack. Tack så mycket. En väska. Ja, just det. Varsågod. Får jag ingen boarding pass? Det behövs inte här. Ni får checka in vid utgången. Jaha. Så hade jag inte haft väska så... Nej, för passagerare som inte har något bagage, då har vi underlättat för dem så de kan gå direkt till utgången. Jaha. Kommer det här fungera på söndag? Det hoppas jag. Tack. Hej. Hej. Till Luleå. Ja, många väskor. Enliga. Men jag får besvära om din biljett, tack. Ja, det är alltså många nya rutiner som ska till här. Det är datoriserat, allt för att göra det enklare, säkrare. Förhoppningsvis så kommer min väska till Umeå. Det är spännande för de som ska resa och det är spännande för all den personal som nu håller på att trimmas in i elfte timmen. Uppe i kontrolltornet arbetar flygplatsens flygledare. Över en natt kommer trafiken att öka med 50%. Hur kommer de att klara det här? Folke Görs är flygplatschef på Arlanda. Känner du till någon flygplats i någon annan del av världen som har varit med om sån här ökning? Ja, inte vad jag vet. Däremot känner vi ju till att det är många flygplatser som har fått dela upp sig i flera flygplatser. Jag tror att vi är ganska unika idag. Ni har simulerat så mycket som möjligt. Ni har försökt tänka in i vad det här innebär. Hur mycket kan man göra det när det gäller trafikledning? Ja, när det gäller trafikledning då kan man ju göra det ganska så noggrant. Men sen har vi ju många andra delar i verksamheten som man inte lika enkelt kan klara ut vad som egentligen kommer att hända. Som vad då? Ja, vi har ju gatutrafiken, trafiken med fordon och bilar hit ut till flygplatsen. Den kollektiva trafiken. Men ska vi ta trafikledarna? Jag tycker det känns fel att lämna dem lite för snabbt här. De ska alltså klara 50% mer trafik över en natt. Vad innebär det i praktiken? Ja, det innebär ju två saker. Det ena är att de måste arbeta i ett litet förändrat luftrumssystem inom terminalområdet.
Dels också att man måste komma och jobba med två banor som har trafik samtidigt. Och den här tätheten i trafiken betyder då att man måste vara betydligt mera, ska vi säga, alert och jobba. Om man så också vill kalla det för lite mera improviserat också. Mm. Kommer utländsk trafik med hårda tidtabeller, anknytningar till andra linjer att prioriteras? Kommer Linjeflyg ibland att få vara ankunga här lite grann? Den situationen uppkommer inte på Arlanda förrän betydligt längre fram i tiden. Om man skulle komma i en sån situation så är det inte någon populär åtgärd att gå in och prioritera trafik före annan trafik. Så du som flygplatschef kommer inte att vidta någon sån åtgärd i början? Nej, inte förrän det blir absolut nödvändigt. Om vi tittar på nyheter här så har man nu så kallat kategori 2 landningssystem. Vad innebär det? Ja, det innebär helt enkelt att man kan landa under väderförhållanden som har sämre sikt. Och att man kan landa med ett antal flygplan som tidigare inte har kunnat komma ner på banan. Det innebär, som man kanske ser här, att man kan landa under betydligt dimmigare förhållanden. Och piloten har då att rätta sig efter de så kallade minima som tillåter honom att landa. Innebär det här att Arlanda alltså internationellt är fullt i paritet med andra stora flygplatser? Ja, det kan vi säga utan att göra någon överdrift. Om vi tittar framåt här. Prognosen, trafikökningen, talar om en ökning på 4-5%. När måste ni börja bygga en bana till? Ja, jag tror att den frågan är kanske aktuell framåt 1990 och åren efter 1990. Är du inte lika pessimistisk i den prognosen som kanslirådet som sa här ser du den största felinvesteringen när Arlanda inbyggdes? Ja, det var nog en felbedömning som han gjorde. Den här investeringen, den är ju bara genom att se sig omkring här på Arlanda ett exempel på en riktig satsning på sikt. Och där är vi nu. Den satsning man gjorde på sikt, den har nu då blivit en bra affär för alla. Styr upp, danke for. Red one, 5000 feet, scope 6330, 1 4 1. Break. Interflug 706 här, Born 1-2-3-7-5 right and out. Härifrån tornet ser vi trafiken optiskt. Områdeskontrollen följer trafiken med radar. Kimme Bäck är en av trafikledarna här. Hur kommer du att uppleva den här ökningen av trafiken, Kimme? Ja, det enda vi vet om är väl att det kommer bli en kraftig ökning. Siffror på 40-60% har nämnts. Vad innebär det i praktiken för dig? Ja, vi får jobba lite hårdare. Det är väl det innebär. Du har jobbat internationellt ute i Fjärran Östern, eller Mellanöstern. Mellanöstern, ja. Om du jämför det med det här? Ja, vi är väl mycket mer väl förberedda för en sån här grej här uppe. Det var väldigt organiserat där nere. Man fick improvisera väldigt mycket och vi är ju åtminstone 20 år före. Mm. Men över en natt så får ni hälften så mycket, eller påspelning med hälften. Ja, just det. Ja. Ja, vi får se hur det blir. Stirling 804 is cleared line up runway 19. 804 cleared line up 19. Ja, det här är ju faktiskt en av fördelarna med flyttningen. Bakom mig utrikesterminalen. Närheten, i praktiken 2,5 minuters promenadväg. Ingen kulvet visserligen, men ändå med tak över så att hällregnet klarar ni ifrån. Ni som har gått på Bromma i många, många hundra meter ut till planen där. Varje möjlighet att spara tid vid markuppehållet har tagits tillvara. Att ta in flygplanen till terminalbyggnadens fingrar sker helt automatiskt med hjälp av elektronik och mikrodatorteknik.
Tidigare behövdes det en person på marken framför flygplanet som signalerade till piloten hur han skulle manövrera till parkeringsplatsen. Här kan han själv se på en tavla hur han ska köra för att komma i rätt position. Systemet känner av vilken typ av flygplan som kommer in, och den här focken som vi fick följa med på en provdockning häromdagen hamnar i exakt läge när skylten visar att det är dags att stanna. Bryggan till passagerargången i terminalens finger kan sedan anslutas direkt till flygplanets dörr. Slingor i betongplattan styr systemet och bestämmer först vilken flygplanstyp det är genom att mäta avståndet mellan hjulen. Under intaxningen ger de sedan impulser till en dator som i sin tur ger signaler till den elektroniska tavlan. I marken finns bränsle, vatten och varmluft som snabbt kan anslutas direkt till flygplanet. När sedan planet är klart för avgång skjuts det ut på plattan av en traktor i en så kallad pushback. Det är faktiskt det enda momentet där flygplanet behöver någon form av handgriplig markassistans. Inrikesflyget i Sverige är inte bara Linjeflyg och SAS. Många kortare sträckor trafikeras av flera andra bolag med mindre plan. 7% eller 250 000 passagerare transporterades förra året bland annat av Swedair, som är det största utav dessa småbolag. Större delen av Swedairs linjer ute i landet utgörs huvudsakligen av matarlinjer åt Linjeflyg. Här kommer Swedairs vd Carl-Erik Strand. Nu måste han flytta större delen av sin och Swedairs trafik från Bromma. Vad betyder det här, den här flyttningen från Bromma till Arlanda för? Ja, för oss så tror vi att det betyder något väldigt positivt för regionalflygets utveckling. Vi får nu perfekta möjligheter att med regionalflyget anknyta direkt till såväl inrikes som utrikes primärtrafik. Men har ni inte ett intresse av att flyga på Bromma om vi ser några år framåt? Eller får ni inte det? Ja, det är svårt att säga vad framtiden kan utvisa. Idag har vi inte det intresset. Idag är vårt huvudsyfte att anknyta till trafiken här ute. Ni har beställt 10 stycken Saab Fairchild, nya svenskbyggda. Kommer ni ha användning för alla de 10? Ja, det förutsätter jag definitivt. De studier som är gjorda fram till idag pekar på ett behov minst i den storleksordningen. Konkurrensen från bil, järnväg på kortare sträckor, kommer ni inte känna av den? Kommer ni verkligen kunna försvara det här att flyga från Lidköping till Arlanda? Ja, Lidköping Arlanda är väl kanske ett dåligt exempel. Det är inte ett exempel som vi tror på i de förslag som Luftfartsverket har lagt. Men i alla övriga trafikprogram där vi är involverade så tror vi väldigt starkt på den här lösningen. Men självfallet så ska alla marknadsandelar för luftfarten nu försvaras med alla medel för tåget och bilen. Men alla passagerare från små orter som ska till Stockholm, de vill väl uppenbarligen till Bromma, eller hur? Jo då, visst, det ligger något i det, och det är klart att vi riskerar att kunna förlora en del lokalresenärer till Stockholm. Men det väsentliga är att huvuddelen av våra passagerare som är tjänsteresenärer, affärsfolk, de vill i första hand ha en bra anknytning till primärtrafiken här på Arlanda. Och det är, de dominerar vår resandeström. Det här fina gamla tyska biplanet från slutet av 30-talet sitter till höger i hallen när passagerarna kommer in för att ge sig iväg med det nya inrikesflyget. Här bredvid mig så står en person som rimligen borde vara lite spänd så här dagen för dagen. Peter Forsman, chef för trafikavdelningen på Linjeflyg och den som har varit med och koordinerat allt här. Det är lite grann av vänster-höger trafik, va? Ja, jag har faktiskt blivit ganska imponerad av de killarna som genomförde omläggningen till högertrafik, för att det stämmer, det finns många paralleller. Ni har tänkt
på det mesta, försökt göra. Vad kan gå fel? Vad har vi glömt? Vad är du mest ängslig för? Ja, jag har faktiskt varit mycket ängsligare tidigare i det här projektet. Därför att när man bygger en terminal av den här typen så ett problem vi har haft är den här terminalen för liten. Den är nämligen inte särskilt stor. Och blir den då för trång kommer vi att kunna processa passagerare. Och där har vi i alla fall kunnat testa igenom så att vi vet att huset räcker till. Det kändes väldigt lugnande. Men det är självklart att jag är ganska spänd för det här. Om passagerarna nu upptäcker saker som ni inte har upptäckt, är du beredd att gå dem till mötes? Ja, jag räknar med att vi kommer att få jobba med att ändra och justera och fintrimma den här anläggningen under hela första året. Mycket på grundval av vad passagerarna, hur de reagerar. Vi har visat lite historiskt fina bilder från Bromma här. Du var med och slogs på barrikaderna för att vara kvar på Bromma. Ända in till det sista. Och nu står du här och rätt nöjd. Förklara det. Bromma-beslutet när det en gång togs var ett dåligt beslut för oss. Vi skulle in i en dålig lösning här ute på Arlanda. Och vi fick lägga ner en enorm möda på att få det här beslutet ändrat så att vi idag kan stå i den här byggnaden. I och med att den här byggnaden börjar komma till, då började jag personligen känna en viss optimism att det här kan nog faktiskt bli framtidens inrikesflyg. Vilka konsekvenser, vilka strukturförändringar innebär det här för er nu? Det innebär ett oändligt mycket närmare samarbete med SAS och med andra bolag inom inrikesflyget. Vi kommer att samordna bokningstjänster, biljettering, tidtabeller, allt som går att samordna. Vi kommer att få ett integrerat inrikesflyg och det har vi inte haft tidigare i det här landet. Kan du byta flygplan? Ja, vi tillsammans med SAS så kommer vi att flyga ett integrerat trafikprogram. Så att SAS kommer att flyga DC-9 till Umeå, Sundsvall, Visby på vissa tider och vi kommer att flyga Malmö och Göteborg. Så här på fredagskvällen, vad gör du imorgon? Ja, jag är med på den officiella invigningen. Kungen och drottningen kommer ju att vara närvarande och kungen kommer att inviga terminalen. Och jag är med på den första officiella flygningen ut härifrån. Och det ser jag fram emot. Vi sätter stort värde på Eders Majestäts medverkan i detta fall. Det är enligt gammal sed detsamma som att sätta kronan på verket. Kung Gustav den V invigde Bromma för nästan 50 år sedan. Att inviga Stockholms stads nya landflygplats och flygleden mellan Stockholm och Malmö. Genom denna flygplats och denna staten ordnade flygleden har huvudstaden nu fått förbindelse med det övriga Europas lufttrafiknät. Hans son inviger Arlanda imorgon och markerar en ny epok i svensk trafikflyg. Hinner ni bli klara här? Ja, det blir vi. Ja, det här programmet om flyttningen av inrikesflyget från Bromma flygplats till Arlanda, det kommer i repris imorgon klockan 14. Och förresten, imorgon missa inte fortsättningen på Davis Cup-matchen mellan Sverige och Argentina. Dubbeln spelas imorgon med början klockan 15. Vi sänder den här i TV1. I morgonkväll i övrigt så kan man väl nämna att världens lördag är Jan Bergqvists lördag. Den börjar klockan 20. Så fortsätter serien 9-5, 21-15 efter Aktuellt. Spanarna på Hill Street kommer tillbaka 21.40. Och sist i morgonkväll ska vi presentera en mångfacetterad skildring av vad samband betyder och vad den handlar om i sina ursprungsländer. Vi slutar nu här i TV1. I TV2 pågår Nattbion, ett amerikanskt tv-drama från 1981 med Mary Tyler Moore i huvudrollen. Det heter Först gråter man bara.
Och den kommer att pågå fram till ungefär 10 minuter i ett på natten. Vi slutar och önskar er en god natt och sov så gott.